har byggt upp Eivor-bolagen, en företagsgrupp med fokus på flexibla och intelligenta trehållballage, enkelt uttryckt pallar med mera. Målgruppen är krävande kunder, industrier i Sverige och Norge. Verksamheten omsätter idag 315 miljoner och antalet anställda är 150. Först ska jag säga att det var överraskande att få den här medaljen. Och sen känner man sig hedrad att få den här utmärkelsen för de år man har hållit på att jobba. Så att det känns väldigt bra faktiskt. Mm. Vilka råd skulle du ge till en ung entreprenör som står i startgroparna? En mentor tror jag är väldigt viktigt att man har. Så man har någon att bolla idéer så att man inte behöver göra om misstag som andra har gjort. Bra rådgivare, mycket viktigt. Vad tror du att det betyder för svenskt näringsliv att det finns såna här utmärkelser? Jag tror att det betyder väldigt mycket. Jag tror att de här entreprenörerna, de vill ju i första hand inte ha ära och berömmelse, utan de vill förverkliga sina idéer och sina drömmar. Men jag tror ändå längst där inne så finns det ändå en glädje när någon utifrån kommer och säger att vad bra du har gjort det, vad fint du har gjort det för Sverige. Och vi värdesätter det du har gjort. Så därför så tror jag att de här medaljerna är ett erkännande av att allt det slit som de har hållit på med och som de gör, det är någon annan som ser och värdesätter. Och det tror jag man behöver få höra ibland.